välkomna tillbaka till oss. Ni som har varit med förut och kanske ni som är nya. Det här blir alltså sista filmen på våran korta lilla semester vi hade för några veckor sedan. Och den här filmen kommer att handla om resan hem. Vi tipsar på lite fina platser att stanna, om man vill stanna och fika eller om man vill friparkera. Eller ja, lite för er som brukar vara ute och resa och kanske hitta lite fina platser. Det blir också lite tips på lite bra och fina utflyktsmål också här kring Östersund och Frösön. De kommer också innan vi kommer hem. Vi kommer att avsluta med en liten tips eller en liten test på våran favorit efterrätt. Men alltså börja inte titta på den först. Därför att i filmen så finns det lite mer info kring det och varför vi gör den här testen. Ja, och är ni nya så säger jag som jag brukar att gå gärna in till första sidan på kanalen. Då hittar ni lite info om oss och kan se lite andra resor vi har gjort tidigare. Så kanske ni får lite mer koll på vilka vi är. Men ja, vi rullar iväg ifrån Jönköping och norrut. Och första stopp blir något som kallas Djupremmen. Så vi kör igång. Häng med! Alltså Djupremmen ligger norr om Lesjöfors. Så för oss så var ju det här en ganska lång resa ända ifrån Jönköping. Ja, vi har varit en natt nu på vårt favoritställe. Djupremmen norr om Lesjöfors. En fin plats bredvid en liten sjö. Och det är en hel del som friparkerar här. Det som var lite tråkigt är att här har ju funnits toalett också. Och det har funnits soptunnor som kommunen har ställt ut. Nu är allt det borta och toaletterna är stängda. Och jag förmodar att det är för att man inte sköter sig. Jag vet när vi har varit här någon gång så har det varit totalt överfullt med sopor. Det är i alla fall tillåtet att stå här. Det finns inga skyltar som säger att det är ej fri parkering eller camping eller så. Det är en lång fin sandstrand för de som tycker om att bada. Det finns lite eldplatser. Och som ni hör så är det faktiskt en del som till och med badar här. Jag är inte en av dem. Där bakom står vi. Och bredvid oss så hade vi en annan bil i natt. Men de har åkt nu på morgon. Så är det lite bilar här borta också. Där jag står nu så var det precis nyss en halvtimme sedan en husbil som åkte. En ensam man med en schäfer. Och när han åkte så stod hans fotpall kvar. Och då sa vi att det är nog inte så säkert att han kommer ihåg att han har glömt det. Men vi hoppades ju att han skulle upptäcka det. De som parkerade bredvid oss, de tyckte nog att de kunde ta den. Och vi sa nej, vi skulle inte ha gjort det. Alltså, de här stod här också igår. Och de står fortfarande kvar. Jag vet inte om han har försökt att påklättra upp i trädet eller inte. Ja, vi tänker i alla fall inte ta med oss några skor hem. De får stå här och vänta på sin ägare eller om det blir nya ägare. Nu ska vi rulla vidare. Vi har vissa planer på ett ställe vi ska åka till som vi har faktiskt varit på tidigare också. Tyckte det var lite kul att se. Det var några vi träffade där för, jag vet inte,
kanske 4-5 år sedan. Som sa att de alltid brukar vara där vid midsommar. Så vi ska se om de är där nu. Det var lite kul. Annars så blir det nog en natt där också för oss. Så vi ska åka och handla lite nu. Jag tycker faktiskt att vägen har blivit lite sämre än den har varit innan. Men... Jag undrar om de här vågar inte köra. Nej, så kan det vara. Hallar och skor, så har den här bilen stått där sedan igår. När vi kom på eftermiddagen. Ja, men David, den plockar vi inte med oss, va? Nej, den får stå kvar. Ja, det är både smått och stort. Ja, som du ser så är det lite mer bilar här nu än vad det var när vi var här. Ja, så blir det en ny morgon och vi planerar att åka vidare. Vi valde skuggan för att rädda chokladen på kakan. Ja, det är skönare också i skuggan. Ja. Det är ju så varmt ute. Nej, det är inte. Det kanske är 20 någonting. Ja, men det är ganska behagligt. Ja. Ja, förmiddagsfika innan vi åker iväg. En bit till. Ja, då lämnar vi Siljansnäs efter en natt här. Och vi träffade ju faktiskt det här trevliga paret Lotta och Kjell och Lotta som vi träffade när vi var här sist. Vi har haft en jättefin kväll och dag. Vi vet inte hur långt vi åker, men vi ska in och se nu. Alltså det är så här, vi har varit i Småland och vi har sagt att vi inte får missa att ha med oss när vi åker hem med ostkaka. Riksdag ostkaka. Inte Fröding alltså. Och vad tror ni vi har? Vi har inte med oss riksdag ostkaka. Ja, så vi ska se om de har det här i Leksand, men jag vet inte. Vi gör ett försök i alla fall, för det är supergott alltså. Jag kan verkligen rekommendera den ostkakan. Det är den bästa köpeskakan. Eller hur, David? Ja, den är bättre än Hälsinglands. Ja, det är den också. Sorry Hälsingland, men vi tycker att inte den var så god. Den kastar. Vi kastar redan. Nu pratar vi inte om det. Ja, vi kom till Mora. Alltså idag är glädjen stor. Mora har en ostkaka som inte är den vi inte vill ha. Men den ser inte ut som den vi vill ha. Men han som jobbade här, han säger att det är den. Så nu får vi se. Alltså, grejen är att den brukar vara rund om det är riksdag. Och det var inte den här. Men nu får vi lita på den här gubben. Och vet ni vad? Vi frågade, är den godare än den andra? Då blinkade han bara. Eller hur? Han var lite chefigt så han fick väl inte säga ja, det är den. Så nu blir det att testa ostkaka. Men alltså det blir först när vi kommer hem. Den åker in i kylen så länge. Det var skönt. Men nu vet vi att om det här är rätt ostkaka så kanske den inte ens är rund längre. Det är så svårt. Alltså vi låter som vi är lite nördiga på ostkaka och det är vi nog. Och det mest knasiga var ju att vi inte köpte när vi var i Småland. För att förtydliga så är det så att de gör ostkaka specifikt för, ja men alltså är det Ica så är det Icas, är det Coop så är det Coops. Vi hittade inte ens att det stod Vriksta på den. Men det stod att det var mer mandelsmak och det är ju det vi vill ha.
Så fortsättning följer på det här när vi har avsmakat den, när vi kommer hem. Ja, ni tror oss kanske inte, men i Sveg så hamnade vi faktiskt i en kortege med gamla bilar. Eller också tycker ni att vi passar där. Och det verkade folk gilla. Eller andra också tyckte, för de vinkade glatt även åt oss när vi åkte där. Nu hamnade vi mitt i kortegen av gamla bilar. Och det kanske vi passade. Kolla här på han som kör före. Hela ändan tar i. Ja, nu har vi kommit till Norrland. En liten vilsekommen ren. Ja, det var bara envist. Nu har vi kommit till Klövsjö. Vi har alltså åkt över Vemdalsskalet. Säg jaktkommando. I Klövsjö så finns det en jättefin liten ställplats nere vid sjön. Och man svänger ner här mot hembygdsgården. Så kommer man ner till en liten fin plats. Vi har varit där någon gång och stannat och fika i alla fall. Så det kan vi rekommendera. Och det är fint omkring här i Klövsjö. En gång så var det utsett som årets by. Ligger jättevackert. Det finns både mack här och det finns en liten affär också. Ja, ni hör, jag slår ett slag för Klövsjö, ja. När vi kommer söderifrån och ska åka hem så tar vi aldrig vägen över Östersund, utan vi tar vägen som går vid Storsjön. För det är en fantastiskt vacker väg och vi tycker om den. Vägen är inte längre utan snarare tvärtom så är det kortare. Men det är ju en mindre väg förstås. Men jag tipsar på att åk den, får ni se hur fint det är. Vi svänger här vid Strömbacka kvarn till vänster mot Hackås. Går att åka en bit längre upp också, men vi tar alltid den här vägen. Man ser lite så här som att oj, så vackert vi bor här också. Så det är alltid liksom en bra avslutning på en resa. Nu blir det mot Frösön. Sväng höger. Sandbäck. Av den. Just det. Och nu så kommer vi snart till en plats som är våran hemmakomträd. För när vi kommer till det trädet
då vet vi att nu är vi snart hemma. Och här vet ni var det vi stannade första gången när vi upptäckte att vi hade missat vårt lilla djur på taket. Här vet vi. Nu är vi snart hemma. Ja, vad säger ni? Visst är det fint? Ni kan ju förstå lite grann att man vill ha det här liksom med sig. Här upp till höger vid bygdegården så finns det en ställplats också. Självklart inte någon som vi då har besökt eftersom vi är snart hemma, men ni kan ju bara se vilken utsikt ni har om ni skulle stanna där. Ni som åker husbil. Där rakt över så ser man en ö. Och det är Norderön. Dit det går färja. Som man kan åka över. Och innan där så ligger Andersön som är alltså vårat naturreservat. En väldigt fin plats också. Man kan åka dit. Och det finns fina gångvägar. Det finns badplats. Det finns grillplatser och det finns utedass. Det som inte går längre, det är att friparkera där. Det har Länsstyrelsen satt stopp för. Och jag har skrivit till dem flera gånger och frågat. Och det är så här, det finns ett antal parkeringsplatser där det bara står ett P utan några tilläggsskyltar. Där kan man stå över natt, men inte campingbeteende då förstås, utan det är ju en parkeringsplats. Tyvärr så har det missbrukats och varit fullt med husbilar som har gjort att östersundare och andra som vill bila ut för att ta en promenad och för att grilla och bada inte har kunnat parkera, och då har man stått efter vägen, och vilket inte är lämpligt då eftersom det är ganska så smala vägar, men absolut värt ett besök. Vi brukar åka ut där ibland, haft fika med oss. Vi har också gått runt där och det är jättefina vägar. Här är avtagsvägen alltså till Andersön och Norderön. Och Norderön är alltså färja över. Nu kommer vi till Sandvikens camping. Och här kan man också se en hel del campare av olika slag. Idag är det ganska tomt här, ser jag. Här till vänster så ser man alltså Frösön. Nästan så man kan se vårat hus, inte riktigt. Och så här till höger så ser man då en del av Östersund. Vi tycker om att åka den här vägen för det är så vacker infart till stan. Ja, den här roadtrippen blev 2,5 vecka. Kunde ha blivit lite längre, men det känns helt okej ändå. Och vi är nöjda. Vi har haft blandat väder. Blandat med människor omkring oss. Träffat jättemycket goda vänner och en del nya vänner. Vad säger vi då? Har vi haft en bra resa? Ja, den har varit jättebra. Faktiskt. Hon skött sig ganska bra, bilen. Så att, ja. Ja, bilen har skött sig
innan vi slutar filmen, innan vi släpper iväg er, så är det så att ni ska få vara med och höra hur smakprovet på ostkakan blev. Men jättekul att ni har hängt med. Och vi ses igen. Hoppas att ni har fått några tips på lite utflykter eller lite vägar. Men nu det stora testet. Nu kommer sanningens ögonblick. Vi ska avsmaka den här ostkakan vi köpte. Vi börjar med David. Han ska få ge ett utlåtande. Mm. Ja. Det smakar mer mandel. Ja. Men den är lite mer som havregrynsgröt. Så att Vadå? den är lite lös. Är den lös i konsistensen? Ja. Mer än vrickstas? Ja, jag tror det. Okay. Eller så säger han så för att han ska få Men ostkakan alltså, för sig själv. Kan du inte du smaka? Jag ska också smaka. Ja. Jag vet inte om det... Jag säger inte direkt så att det är vricksta. Nej, alltså det är ju inte kanske vricksta. Men vi vet ju inte om det är kanske samma leverantör. Det står inte vricksta, men... Nej. Ja, nu ska jag testa. Okej. Vänta lite här då ska vi se. I vår värld så är det också så att ostkaka äter man med hjortronsylt. Nu ska vi se. Mm. Jag ska ta en bit till. Ja, det är absolut mer mandelsmak. Men jag håller med dig lite grann att den är lite kanske lösare i konsistensen, men det är gott ändå. Och jag tror att många gånger bättre än Frödinge. Håller du med mig? Jag tror det. Ja. Men man kanske ska ha den i ugn längre och bränna den lite grann. Kanske det. En test till. Smaken är bra. Konsistensen lite lös. Sen om det då är den här kakan eller om det är... Vi får testa när vi öppnar nästa paket. Men nu har vi bara tagit inte ens ett halvt paket. Det var 600 gram i de här. Ja. Gott! Vi rekommenderar det. Så när ni åker till Småland eller någon annanstans, kolla på ICA eller Coop. Detta är ingen reklam för butikerna. Det är reklam för en god ostkaka. Tack för oss. Ha det så bra. Hej då!